God morgon internet. För några månader sedan så gjorde jag en sak idag som handlade om resultaten IBM kunde visa när man låter sina anställda välja arbetsredskap själv. Och nu så här i coronatider så är det dags att börja fundera lite grann på inte bara redskapen utan också platsen vi jobbar på. Jag gjorde en reflektion i morse över hur Omni, ni vet nyhetstjänsten, lämnade kontoret den 11 mars och flyttade hem där hemma. De skrev en bloggpost bland annat om hur de hade budat ut skärmar och tangentbord och försökt skapa en rimlig arbetsmiljö hemma och sådär. Och hur man var lite nyfiken på hur det här skulle gå och att man hade bestämt sig för att använda Slack som kommunikationskanal och man körde videomöten i Whereby och så vidare. Och 20 dagar senare nu så kan jag konstatera att jag tycker aldrig om ni har varit så bra som de har varit nu de här den här tiden. Naturligtvis har det ju med nyhetsläget att göra rent allmänt, men det publiceringstempot de håller och de avvägningar de gör och så vidare, jag skulle säga att det är bäst i klassen och de sitter alltså inte tillsammans utan de sitter på olika håll och jobbar. Finns någonting att lära av det? Jag lyssnade precis på F1-podden som pratar om vad som håller på att hända här nu när man inte kan köra Formel 1 och IndyCar och sådär längre utan man glider över på simracing istället, alltså att köra i simulatorer och kalla det för det vi brukade kalla för bilspel då i så fall. Och hur det nu är intressant att se då hur man dels i den traditionella bilsportbranschen här försöker hitta rätt och navigera i det här. Men hur det också nästan uppstår en slags konflikt med de som har sysslat med simracing i många herrans år nu. Och den här känslan lite grann av att nu kommer de här gamla gammelbilförarna här och ska försöka återuppfinna hur man kör simracing och sådär. Så det är så mycket spännande grejer som händer i detta och jag tror att vi ska ta tillfället i akt och på allvar börja fundera på vad ska vi ha det där kontoret till? Alltså är det rimligt att tänka sig att vi post-corona ser Omni-redaktionen dra ihop sig igen på ett samlat kontor med allt vad det kommer att innebära naturligtvis en del kraftfulla, starka grejer. Alltså ökad fysisk närhet leder ju kanske till andra sorters samtal och sådär. Men också hur man då kanske igen tappar fokus på jobbet lite grann. Hur man som skrivande journalist hela tiden naturligtvis känner att man behöver reflektera över det som händer. Då sitter man kanske och pratar med kollegan. Men du vet, mycket av de här sakerna som kanske inte behövs. Men vad är det då som behövs? Så min kära hustru jobbar ju just nu på ett coworking space och håller i mycket av det sociala sammanhanget där. Ser till att det är gemensam frukost på morgonen nu i coronatider så har man köpt in luncher så att alla har kunnat sitta och prova lunch från olika lokala krögare varje dag. Och man tar hand om tvätt och man ser till att man har en gemensam adress man kan få allting till och sådär. Och där finns ju naturligtvis mötesrum, så det är väl klart att om ni skulle kunna ha en sån plats där man kanske har ett litet kontor för de som behöver det och sen har man öppna platser för den som för dagen inte vill sitta hemma eller på ett café. Där har vi också en viktig sak, det behöver inte handla om att jobba hemma bara för att du jobbar out of office. Jag kan till exempel sitta här på uteserveringen på Polsjö krog och jobba, det går alldeles utmärkt. Man behöver kanske ett mötesrum för det där en gång i veckan mötet om man ändå vill träffas fysiskt. Man ses över frukost. Ja men ni vet så här, fan hur omdefinierar vi det här nu? Men också hur tekniken kommer att behöva skruvas till. Jag menar vi har ju sett här nu när alla börjar videokonferera hur EU fick ut och be Netflix och sänka kvaliteten. Man kan inte längre köra Ultra HD på deras tv-serier för att ja, nätet räknar inte till helt enkelt. Så infrastrukturen kommer vi behöva skruva på. Enkla grejer som att alla webbkameror verkar vara felplacerade på våra laptops. De ska naturligtvis sitta mitt i skärmen så att vi liksom tittar rakt in. Jag vet, ögonkontakten, blickriktningen, sådana här viktiga saker. Hur mycket det är som vi kommer att behöva skruva på efter detta och hur jävla viktigt det är att vi håller emot så att vi inte studsar tillbaka till det gamla defaultläget igen utan att vi tar allt det vi har lärt oss här nu, alla utmaningar och möjligheter som har uppstått och så ser vi till att göra någonting nytt och riktigt bra av det här. Och min uppmaning till dig det är att redan nu börja jobba på den där listan liksom, va? Att samla på dig saker som är fördelarna med att jobba out of office men också utmaningarna med det. Förutsättningarna ser ju så olika ut för alla.
Men för dig som arbetsgivare kanske framförallt att vara beredd på att göra ett jobb när vi kommer tillbaka från det här sen, att fundera på, behöver jag verkligen det här stora kontoret? Behöver jag tvinga mina anställda att sitta och pendla flera timmar om dagen för att komma till arbetsplatsen? Vad är det för sociala element vi behöver bibehålla? Vad är det vi kan förändra? Vad är det vi kan göra annorlunda? Ja, men det är spännande tider. Och det här var en sak idag med mig, Joakim Jardenberg, från ett solet Polsjö krog med Öresund i bakgrunden, och där har vi Danmark där borta. Och det här är ju bara helt ljuvligt, och nu fångar vi allt vi kan av det här och lär oss framåt. Stop recording!